En återberättande text. Min fredag. Lyssna och skriv. Facit. Min fredag. Nu ska jag berätta om vad jag gjorde i fredags. Jag slutade jobbet i fredags efter lunch. Jag jobbar som bilförsäljare och hade precis sålt en fin sportbil till en kund, så jag var glad. Efter jobbet åkte jag till gymmet. Det brukar jag göra varje fredag. När jag hade tränat tog jag en öl med mina kompisar på en pub i stan. Det var länge sedan vi sågs, så det var jättetrevligt. När vi hade pratat ett par timmar tog jag en taxi hem till min familj. Min fru hade lagat en god middag. Det var en pastasås med skaldjur. Vi åt hela familjen tillsammans. Jag och min fru drack ett glas vin till maten, men våra barn fick dricka Coca-Cola. Till efterrätt åt vi glass och chokladsås. Det var jättegott. Senare på kvällen tittade vi på Idol, eftersom våra barn älskar det programmet. Vi åt också lite snacks när vi tittade på Idol. Klockan 23.30 gick vi till sängs och somnade snabbt efter en rolig fredag. Gustav. Nu läser jag texten igen. Kan du skriva 100% rätt nu? Lyssna och skriv. Min fredag. Nu ska jag berätta om vad jag gjorde i fredags. Jag slutade jobbet i fredags efter lunch. Jag jobbar som bilförsäljare och hade precis sålt en fin sportbil till en kund, så jag var glad. Efter jobbet åkte jag till gymmet. Det brukar jag göra varje fredag. När jag hade tränat tog jag en öl med mina kompisar på en pub i stan. Det var länge sedan vi sågs, så det var jättetrevligt. När vi hade pratat ett par timmar tog jag en taxi hem till min familj. Min fru hade lagat en god middag. Det var en pastasås med skaldjur. Vi åt hela familjen tillsammans. Jag och min fru drack ett glas vin till maten, men våra barn fick dricka Coca-Cola. Till efterrätt åt vi glass och chokladsås. Det var jättegott. Senare på kvällen tittade vi på Idol, eftersom våra barn älskar det programmet. Vi åt också lite snacks när vi tittade på Idol. Klockan 23.30 gick vi till sängs och somnade snabbt efter en rolig fredag. Gustav.